Hallå, välkomna. Hockeyhörnan kommer till er nerifrån spelargången i Frölunda-Borg. Emil Olsén är med mig som vanligt. Välkommen Emil. Tackar. Och den finaste gästen förstås, Frölundas GM Christian Leichthaler. Välkommen. Tack. Det är lite uppehåll i SHL. Vi har kommit halvvägs ungefär. Innan vi går in på det, Christian, det blev lite livat bland supportrarna när Kristoffer Persson lånades ut till Färjestad. Det var sektion 84, den där supportergruppledningen som gick ut från Skandinavien. Det skrevs en hel del på sociala medier. Kan du bara kort ta oss igenom dina tankar? Tycker du att det var infekterat eller är det en självklar grej att låna ut en spelare till ska vi säga, arvfiende som Färjestad ändå är? Först och främst tycker jag det är jättekul att Frölunda berör. Det visar ju att man bryr sig om laget och föreningen. Och det är väl det som är det absolut viktigaste, att man känner någonting för föreningen. Om ingen hade brytt sig överhuvudtaget, då tror jag att vi är farligt ute. Och sen respekterar jag ju såklart allas åsikter och förstår att man kan tycka och tänka att vi inte egentligen har samma åsikter kanske i allt hela tiden, men jag har full respekt för supporternas tankar i det här. Men de är ändå, ni och Färjestad är ändå rivaler, alltså det är liksom, det har byggts upp någonting i många år mellan de här klubbarna. Finns det en risk, känner du ändå, att alltså nu är ju reglerna som det är, ska vi säga, man får låna ut inom SHL, så det är inga konstigheter, men finns det en risk att, alltså supportrar kommer ju ofta till matcher för att det finns en rivalitet. Man vill se mötena med Färjestad, med Leksand på så här, det går inte längre, men Brynäs och den typen. Finns det en fara i att rivaliteten lite grann suddas ut och att därför blir det kanske mindre intressant för supportrar framgent? Om det här blir vanligare framöver, vad tror du till början? Ja, alltså en risk finns det ju alltid, allting. Det är ju såklart, det kan vi ju aldrig veta i förhand, utan det får ju framtiden utvisa. Så att risken finns alltid, vad vi än gör. Så att, det finns ju en hel del andra parametrar som inte är officiella i det här, som jag tror man också bör ta beaktning. Och det kan vi inte tvätta medialt tyvärr. Det funkar lite så ibland. Så att, och det kan vi inte göra här heller. Så att, på grund av du blir ju supportare väldigt intresserad. Det förstår jag. Och på grund av det så blev situationen som den blev. Och, menar du att tanken inte var att låna ut Kristoffer till Färjestad från början, eller vad? Ja, tanken är att på grund av olika parametrar med respekt för spelare och föreningar och så vidare så landar vi där. Nu var det ändå så att Kristoffer var i Färjestad, Emil. Mm. Hur resonerar du kring detta som har varit med länge? Rivaler, spelare går mellan klubbar, säger jag. Jag förstår supportrarna att det är ju alltid känsligt sådana grejer med att man går till Färjestad, om man säger. Men alltså, om jag lite går in i Frölunda och hur de tänker lite grann. Det är dels för Kristoffers bästa. Han får spela ett bra lag. Han får en bra omgivning. Han får bra matcher för att hålla igång Kristoffer, som får hålla han i form. Så tycker jag Färjestad var en bra klubb att komma till i allting med träning och allting. Så jag tror man får leva med detta lite längre i framtiden också, att det kan hända fler gånger. Men att det är Färjestad, det är, jag förstår supportrarna, det är känsligt. För det är alltid varit Frölunda Färjestad och det är lite rivalitet. Alltså, sportsligt förstår nog alla att det var en bra grej för Stoffer och för Färjestad och givetvis för Frölunda. Jag bara lurar på, vi såg exempel Wikegård var ute och höjte om att det här skulle inte vara tillåtet till SHL att göra så här. Mm. Och därför jag poängterar förut att nu var det ju regelmässigt, så det var inga konstigheter. Men vad säger ni om man skulle ta bort det framgent? Hade det varit en tanke? Kanske med att man kommer till ett tradingsystem då, att man kan kanske hjälpa varandra med trader då. Det kan man säkert göra idag ändå, men att det är regel att man kanske byter mot någon eller någon junior, eller det finns ju inget draftsystem, men på något sätt. Jag vet inte vad man ska komma till, men då får man ju frölla ut av det också. Alltså. Ja, jag kan väl hålla med. Alltså, det är väl bra att ett system som reglerar allting, det är, som man kan följa, och det blir likvärdigt, och man kan kanske byta eller hur man kan tinga spelare och så vidare, eller man har en form av spelarlicenser som man kan byta eller hur man nu kan göra. Det går säkert att bolla lite med det. Mm. Och det har vi ju en liga som bör driva då och landa i, så att jag hoppas det ligger på liga-nivå. Skulle du dra dig för att göra någon sån här grej igen med tanke på att det blev lite livat, eller är det... Alltså, det är klart att vi respekterar ju, som jag sa innan, reaktioner och så vidare. Och det är klart att vi väger allting när vi gör en sån här grej, men
Det här fallet var unikt i sig och med tanke på de parametrarna vi hade med så blev det så här. Och, jag kan inte stå här och säga att någonting aldrig kommer hända igen, för händer det, då får jag äta upp det. Men ambitionen är ju såklart att jobba med våra killar i vårt lag, absolut. Och sen handlar det om att få utveckling och utbildning på alla. Och, ja. Det är svårt att säga inför framtiden. Vi släpper den pucken. Halvvägs in i säsongen sa vi förut. Ja, Christian, du är GM. Det här är killarna som är bakom oss. Det är ditt lag. Plus och minus, kan du ge oss lite grann? Vad har överraskat positivt på dig? Ni ligger tvåa i serien, kan till och med ta över serieledningen om ni slår Malmö. Vad har varit positivt och vad har varit något mindre då, som du säger? Ja, för det första så är det ju Frölundas lag. Jag är en del i Frölunda, så att okay, vi är ganska många. Du är i alla fall general manager. Ja, jag har visst ansvar kring sporten. Okay. Det är väl egentligen det som har varit bäst, kan jag väl tycka, det är att vi har haft en ganska hög lägstanivå. Vi har spelat och orkat hålla uppe en nivå under alla matcher i tre perioder varje kväll. Och vi har varit med i de flesta matcherna och kunnat vara med och när det ska avgöras. Det är väl mest nöjd med att vi har verkligen orkat och kunna hålla uppe det under egentligen hela den här perioden. Sen är det klart att vi har haft svackor och så vidare, men jag tycker ändå att vi har kunnat minimera dem. Det har ju varit fantastiskt. Sen tycker jag också att det är många spelare som har utvecklats. Det finns ju en mängd killar då som har nosat på landslaget och några är i landslaget, men där kan vi rabbla upp jättemånga namn. Så jag tycker många av killarna har tagit ett litet kliv. Och det är också en styrka och det är också jättepositivt. Det är bättre än väntat att ni ligger tvåa och spelat så bra hockey. Jag vet inte om vi ligger tvåa, på hur många omgångar man räknar. Ja. Okej, etta, tvåa. Toppen, om vi säger så då. Det mäter ju på lite annat sätt egentligen. Vi använder lite andra system och det har varit helt okej, godkänt så. Vi är klart att man kan alltid göra det bättre. Men finns det något som du känner att det här måste vi förbättra? Ja, alltså vi känner väl att det är klart att i de perioderna vi har haft lite problem med effektiviteten, då har vi fått upp den och då har det ramlat in lite mål bakåt. Ibland har balansen där havererat lite grann. Men det är klart att vi är ju en utbildningsprocess i det här. Så att, fler mål framåt och färre bakåt, som man kan säga. Ja, det blir ju lite det över tid. Och vi vill känna trygghet i spelet där det ska sitta i ryggmärgen på killarna. Men jag tycker ändå att vi tar små steg. Tar vi något steg tillbaka så har man två steg framåt. Så att, men det finns en hel del att jobba på, det är i alla segmenten egentligen, men på det stora hela så har det varit helt okej so far. Vad känner du, vi har snackat om det förut, om man gör något sorts, inte bokslut men i alla fall halvårsbokslut? Ja, givetvis ska man vara jävligt nöjd med det som har varit. Man ligger i toppen av SHL och det är en tuff serie, det är många tuffa matcher, du spelar tre matcher i veckan och det är varje match. Det är bra, tuff, och du ska vara på jobbet varje dag. Frölunda har gjort det bra, de har gjort en mindre bra match, studsat tillbaka direkt och det är en styrka. Är det bästa, känner du, att man inte har hamnat i någon längre svacka utan att alltid har studsat tillbaka? Jämnheten och liksom man har kunnat gå ner sig men ändå kommit tillbaka. Då. Då har man en stark lag. Om man betänker då att Mattias Janmark, centerstjärnan, stack till Dallas Stars och inte kom tillbaka och fortsatte göra bra ifrån sig, gjorde mål i natt igen. Ni har inte ersatt honom och är ändå så pass bra. Är det överraskande? Jag måste säga, om jag var för min del, att wow, jag trodde att det var nästan ett måste att in med en bra center för att riktigt vara med i toppen, men det har gått ändå. Ja, jag tycker det fantastiska egentligen med det som hände med Mattias. För det första är det jättekul för honom att det har gått bra, och ledare och spelare känner ju en jättestolthet att ha varit med i det här. För han var ju här fram till han åkte, och när han lämnade då var han redo för NHL, så det är ju lite häftigt. Sen tror jag ju att, eller vi alla tror att det är några andra spelare som har klivit fram lite extra. Som inte hade gjort det om alla var kvar. Precis, så att jag tror att vi har fått ut lite mer av en handfull andra spelare. Sen är det självklart att, om man ska prata om marknaden och så vidare, så är det ju alltid att
dyker upp en spelare som skulle passa våran profil och vårat lag och det tajmar och det finns ekonomi och så vidare, så är det klart att då är det alltid intressant. Men vi har väl känt just nu att tajmingen har inte varit där, och vi jobbar jättehårt med det här laget och de spelarna vi har, så att jag tycker man måste börja där och göra dem bättre, de vi har här. Och jag tycker det är nog en handfull som har klivit fram lite extra, och det är jättekul. Kan det vara så, en tycker fråga, kan det till och med vara bra på ett sätt att en stjärna sticker? Nej, vill man inte alltid ha spelarna, de bästa spelarna är? Om man tar John Mark så har man ju valt han alla dagar i veckan, både som person och spelare. Så jag tror liksom att han går vidare och gör det så bra, det är ju fantastiskt bra. Men jag tror i slutändan då, kanske längre fram, så kanske man är tvungen att ta in någonting, någon center då till, så man känner sig trygg med det då. Ska Frölunda vinna SM-guld, behöver Mattias Jomark ersättas på något sätt? Ja, jag tror det. Man har ju fram till den 15 februari på sig och försöka hitta. Men det är som Christian säger, hitta rätt spelare, och kan man få det långsiktigt eller ett längre kontrakt ett år till, en säsong till efter det, så är det ju ännu bättre. Men det kan ju bli tufft. Det är KHL och det är svenska ligan och allt vad det är som är. Det är mycket ekonomi i det också. Så det, vi får se. Det är spännande att följa om det dyker upp nu. Tar ni in någonting för att öka chansen att vinna SM-guld, eller håller ni er lugna och känner att han är inte rätt, så låter ni det vara och lita på det laget? Historiskt sett så har vi ju tagit in spelare efter nyåret, så att säga, innan det här transferfönstret stänger. Det är väl ingen som talar för att vi ska eller inte ska göra det i år heller, utan det får vi nästan se hur det känns. Jag tycker det laget som har presterat, som vi har pratat om hittills, har gjort jättebra och har en bra möjlighet att utvecklas ännu mer och kunna gå hela vägen. Är du trygg med det laget, att det är SM-guldpotential i det som finns här nu? Det finns en grundtrygghet och ett grundspel och en harmoni i laget, absolut. Sen är det ju så att man vill ju alltid hitta någonting ännu bättre och förbättra och så vidare. Så att... Har du spår du jobbar efter? Ja, men det har vi ju alltid, så att vi får väl väga in det. Men det är liksom ingen jättebrådis kring någonting, utan det som Emil säger där, det är det viktigaste. Det är väl mest om det börjar närma sig, om man åker på en skada på en nyckelspelare, om man säger en center till exempel, så är man ju kanske lite sårbar då. Du tror att det kommer att hända någonting? Jag är nog rätt säker på att det kommer att hända någonting, det tror jag. Så vi får se vad det blir. Vi får se vad det är för gubben som man har som man trollar ur hatten här. Måste tänka på en sak till här. Det är säsongen 15-16 nu, men det kommer ju en säsong till, och vi vet att exempelvis nu så har Lasse Johansson, målvakten, förlängt med 2 år. Du jobbar, vet jag, naturligtvis inte bara med den här säsongen, utan du tittar framåt också. Det är flera spelare i laget vars kontrakt går ut. Hur långt framme ligger du? Hur jobbigt är det att balansera dels tankar på den här säsongen och gå så bra som möjligt, och även bygga framgent? Ja, det hänger ihop lite grann, och vi har ju sagt det de åren bakåt här, att kontinuiteten har varit jätteviktig, och det har vi känt att det har varit en styrka ändå att kunna jobba med killarna över längre tid. Och det är ju egentligen där vi börjar, att vi försöker få kvar och jobba vidare med de killarna vi har. Sen är det ju så att några utvecklas ju jättemycket och ska vidare på andra äventyr, och då får vi önska dem lycka till. Men ambitionen är ju att behålla hela tiden. Plus då att vi har en juniorverksamhet där det också finns killar som kan komma upp och täppa till hål. Så att vi måste på något sätt börja på hemmaplan, och sen får man i så fall krydda till det utifrån. Vi har snackat en del om vilka spelare Frölunda verkligen behöver behålla. Jag vet att du har några namn som du känner att här är gubbar som är viktigt för Christian och Frölunda att knyta upp för länge tid. Ja, nu är Lasse klar, och det var... Det var en av dem du kände, va? Ja, det måste kännas väldigt tryggt, och han har ju varit fantastiskt bra i år. Och, fler namn? Ja, nej, men jag hoppas ju att man kan hitta en deal med Anaheim där när det gäller Jakob Larsson då. Alltså man kan få låna han en säsong i alla fall. Och du tror att de kommer att vilja ha honom rätt snabbt? Nej, ja, de är ju intresserade. Han har ju varit en av de bästa backarna i år. Så jag menar, han har ju tagit... Man kan ju tro att han har spelat SHL i många år, va? Men jag tror han har mått bra ett år till. Jakob, en sån gubbe, Lash, vet du har snackat om. Vad känner du där? Ja, risken med Lash när han går så här bra, det är ju...
det är ju att han försvinner till en KL Schweiz där pengarna kanske lockar. Men jag hoppas ju att han väljer att vara kvar givetvis. Och det är ju samma med Spencer Abbott. Ryan snackade jag med här om veckan. Han sa till mig då att han inte riktigt bara tänka på det här än. Så det säger ju spelare ofta. Vad känner du? För som Emil inne på, gör man väldigt bra ifrån sig SHL. Nordamerikan kanske vill tjäna lite pengar. Det kan vara svårt att behålla en som spelare. Ja, alltså vi är ju inte högst i näringskedjan. Så är det ju. Och vi försöker ju jobba och göra spelarna så bra som möjligt. Och det är klart att det blir ju en risk att de vill komma vidare till andra äventyr och utmaningar. Men då, om det nu blir så, då får vi känna stolthet i det och önska dem lycka till. Absolut, men det är ju klart att det är en risk när många går bra och så vidare. Men då är det inga sådana indikationer nu? Du kan inte avslöja någonting? Vad har ni ligger till i... Nej, utan så fort vi committar och kommer överens så är då ut med det direkt. Det är ju inga hemligheter. Men hur ligger du till med snacket med Lars? Pratar ni överhuvudtaget? Liksom, har du någon förhoppning att han ska vilja vara kvar? Eller? Jag tror att vissa spelare av tradition är benägna att göra klart ganska tidigt. Och nordamerikanska spelare är ju vana att man gör klart efter en säsong. Okay. Det är de reglerna som är borta i NHL och AHL. Så att han väntar lite grann. Det behöver inte vara tecken på att han inte skulle vara kvar. Precis, utan det är väl snarare att man är väldigt förvånad att vi börjar så tidigt och ställer frågor kring det här. Men då skulle han vara med i Schweiz, så det gör nog klart året före. Ja, eller två år före. Okej, men det finns alltså en möjlighet fortfarande att Ryan Lash... Jag tror möjligheten att det känns ändå, det får ni ju fråga spelarna, men många tycker att det är en bra grupp, ett bra lag och de trivs i stan och de trivs och jobbar. Och det är klart att när man vinner fler matcher än man förlorar så är det ju ganska roligt med hockey. Det är många som trivs, så att, sen ska det hänga ihop med det övriga också. Men, sen ska de få lite sådana också. Ja, så är det ju. Och sen ska man ju ha en roll som man tycker passar och man ska få en utveckling och känna liksom att det händer någonting. Jag menar, vi ska kunna utveckla de som går mot 35 också. En annan sak som jag vet att supporten undrar, Andreas Jonsson, Arto Lekkonen, spelare som är på väg mot NHL, som kommer att hamna där givetvis en vacker dag. Andreas har ju skrivit på, gjorde han ju redan förra året. Så att, sällan man spelar på lån mer än en säsong, va? Nej, och sen någon gång måste man ju pröva vingarna också. Och det är ju världens bästa liga. Och skulle Andreas hamna i Toronto nästa säsong så är det ju fantastiskt att ytterligare en Frölunda-spelare får möjlighet att spela NHL. Och han har ju varit där i flera säsonger och kommer från leden här bort i korridoren. Så det är väl jättekul. Lekkonen har ju inte skrivit på än för något NHL-lag. Men det är väl troligt att han kommer göra det i år. Han är Montreals gubbe, ska vi säga. Exakt. Så att, det är väl ungefär som Jakob-läget. Att de har visat framfötterna i år. Och det är väl läget att de får sitt NHL-kontrakt. Men vad har du för förhoppningar där? Både vi ta oss Jakob som Emil var inne på. Jag håller med där. Det är ju en jätteviktig kugga. Och kanske bra för honom också att stanna kvar. Men vad är... Ni har ju kommunikation både med NHL och Montreal givetvis. Ja. Vad är möjligheterna för de spelarna? Montreal har ju varit här en del och där har vi haft en bra dialog hela tiden och även när han kom hit. Så att det är ju bra det i alla fall att vi har en bra relation. De gillar vad de ser av allt och det här, vad jag förstår. Ja, och sen ska det ju tajma lite hur bra är Montreal nästa år och vad är tanken för roll för Lekkonen där borta. Skulle inte det riktigt finnas en riktig lucka, då kanske det är bättre lucka här. Men det är svårt alltså i dagsläget att riktigt säga. Ja, det är jättesvårt att veta, utan vi kan bara göra så bra jobb som möjligt. Där då. Mm. Vad säger du där? Vad skulle hända om, alltså, är någon av dem redo? Jag menar, jag tänker Hampus, om vi snackar Jakob Larsson här, Hampus Lindholm sack över till Anaheim som väldigt ung innan han ens hade spelat i Röglekillen, ska vi säga. Ja. Innan han ens hade spelat i SHL och lyckades fantastiskt. Mm. Vad händer om Jakob tar det steget? Känner du? Det kan mycket väl. Det är ju samma det som Christian säger. Hur ser deras lag ut? Hur ser deras trupp ut? Backar? Jag menar, jag tror han har mått bra var ett år till. Jag tror Arthur också har mått bra ett år till. För han var lite tunn när han kom. Ett års träning, tränade en bra sommar och kom iväg, så tror jag...
det är nästan bättre att vara kvar ett år för att vara kvar i NHL ännu längre än att hålla på kanske och hamna i farmarligan eller vad det blir då. Så, det säger vi, ska vi säga, när vi står här. Så vet man hur spelarna tänker. Men jag tror, och klubbledningen tänker. Det är en tuff ekvation där, va? Ja, men med rätt rådgivare och en klubb som tänker rätt så tror jag det kan bli bra i längden, om man säger. Ska vi avsluta med en intressant grej? Jag vet att många av er som följer Frölunda också gillar att se när det fightas lite. Oliver Lauritsen var ute och vevade lite grann senast mot... hur många matcher var det? Luleå var det senast, ja. Och tog på sig ett matchstraff. Blir därmed avstängd i alla fall en match. Jag vet inte om du fått besked om det blir fler. Nej, jag har inte just nej, här och nu. Nej, okay. Oliver har lyft, tycker både Emil och jag i alla fall, av mer speltid. Spelat regelbundet, helt annan timing, mycket bättre idag än tidigare. Så får han ett hack i karriären igen, så att säga, får vänta en match eller två. Vad känner du när dina spelare går och på ett sätt bra, kanske markerar mot en vad han tyckte var en ful tackling, men i gengäld säger, nej, nu kan inte jag vara med på ett tag. Bra och roligt. Du måste ju, som jag brukade inleda där, att du måste ju gå på ryggmärgs. Aktioner. Du är ju den spelaren du är. Har du målchans och du är målskytt, så ska du bara gå efter det. Är du en mer fysisk spelare så får du använda din fysik. Och till Olivers uppstart av säsongen, det var ju väldigt hackat. Han var ju skadad och sjuk och så vidare. Och hamnade ju lite efter kanske i det hela. Och nu har han fått mer istid och kunnat träna bra. Så han ser bättre och bättre ut. Men då hade han behövt spela också. Och nu får han ett tack igen. Det är det jag menar. Var det bra, tycker du, att han tog fighten ändå? Eller skulle han avstått? Ja, alltså jag tycker det är bra när spelare agerar. Okay. Sen kan det bli fel ibland. Jag säger inte att det här var fel. Utan jag säger bara att det står vi bakom till fullo. Han gjorde det, det han är här för, det fulla? Han gjorde det som situationen var. Och han kände att han var tvungen att göra någonting. Och där står jag tillbaka 100%. Jag vet inte. Alltså just på den grejen han reagerar på, det finns ju värre grejer som är på en vanlig tackling i rygg och lite annat. Men jag tror han uppfattar den som att han satsar på han rätt hårt. Men det blir fel, det blir en tripping bara av skridskorna. Och så han, jag tror han tycker att han är ful. Han är ute efter Odelias fält i hörnet där, va. Det är ju han, det är som Christian säger. Han det blir att han reagerar på det sättet och tar en fight. Och jag menar, det är både rätt och fel, det kan vi ju diskutera länge, men så han tog det beslutet. Det var en instinktsgrej som ja, visst, men han kanske inte ska ta bort det, om det är det där. Värre grejer kommer hända under match, där kanske man verkligen behöver markera då. Så men han tog det beslutet. Det är lätt att stå här och säga vad man ska göra, ska vi säga. Det går så fort, men vi kan diskutera det. Jag tror, jag vet, som Christian säger, då stöttar han i det. Han tog ett beslut och så är det. Rätt eller fel så blir det. Ja. Yes, ska vi sätta punkt här och nu då? Så vet vi att det är match igen den 22 borta mot Malmö. Sen får Frölunda fira lite jul i alla fall. Tack Emil för att du var med som vanligt. Tackar. Tack Christian för att du kom med. God jul på er. Och god jul på er. Så ses vi snart. Tack. Hej då. Tack.